Jag heter Lisen Sundgren och jag är örtspecialist på Pucka. Jag har ägnat nästan hela livet åt att lära mig allt jag kan om både vilda och odlade växter. Och i den här serien så ska jag berätta om några av mina favoriter och hur vi kan använda dem i vår vardag som en naturlig del i vårt välbefinnande. Välkommen in i mitt örtskafferi. Idag ska jag prata om något av det typ ljuvligaste som finns i vår natur. Och en gäst som kommer lite mer långväga ifrån. Jag talar såklart om rosen och citrongräs. Jag ska också berätta hur man gör, i alla fall min version av pekali. Så stanna kvar, den vill du inte missa. Har du någon gång ätit thailändsk mat så har du sannolikt smakat på citrongräs. För det är en väldigt vanlig smaksättare i just Thailand. Ska du använda färskt citrongräs så tänk på att liksom banka lite på skälken innan du använder den så att de här friska aromerna frigörs. Så ros har ju använts i årtusenden i både parfym och i mat och ja, kanske inte så mycket i mat i det nordiska köket, men vet du, jag har faktiskt lärt mig att uppskatta den här lite syrliga, söta smaken, så jag använder den gärna i både mat och dryck och ibland på huskurer och hudvård och sådär. Och det är naturligtvis jätteviktigt då att det är obesprutade rosor. Och visste du förresten att rosor är bra för kärleken? För de betraktas faktiskt som ett afrodisiakum. För att göra den här urgeorgiska rätten, pekali, så behöver du grönkål eller någon annan grönsak. Du behöver koriander, valnötter, paprika, chili, bockhornsklöver, lök och granatäpple har jag också. För att göra den här pekalin så kommer jag att hacka och förvälla lök och grönkål. Så kommer jag koka det i vatten med lite salt och med vinäger som jag har smaksatt med Pucka lemongrass ginger. Så den här får stå och dra i med 24 timmar. Den kan dra längre också, men 24 timmar räcker. Vinägen, det är äppelcidervinäger. Mycket vinäger i georgisk mat för övrigt. Så. Här har vi då en smet. För dig som tycker att det är överkurs och rullar det här till bollar så kan jag tala om att det går lika bra att äta den precis så här som den är eller bre på en macka eller lägga på en omelett eller någonting. Men jag ska rulla det till bollar, trycka på en valnöt och lite granatäpple. Smaklig måltid.